När man är här i Småland, då kan man ju faktiskt inte låta bli att ta sig en tur ut i den småländska bygden. För där ser jag en ung galen människa. En ung man som springer över grind och stätta. För han vill hinna fram till sin älskade. Hon sitter där i sin gunga, Kristina. Och hon väntar på sin Karl-Oskar. Sedan han lämnat Korpamon tar han stigen mot Bökevara. Via lite vägskäl ser han snart en halvfjärdings väg är det bara. Skälljud från korna hör han svagt ifrån åskålens näs och huddar. Höllassen där bland träd och snår brukar kvar lämna strån och suddar. Över grind och stätta har han svingat sig. Nu är han nära, fötterna är lätta. För han vandrar vägen till sin kära Mockerby. Har han bakom sig, där ska dansas på lördagsnatten. När han passerar ser han Kråkesjöns dunkla vatten. Hans axel mot min kind.